morgon. Idag är det torsdag. Torsdag den 11 augusti. Klockan 7 på morgonen. Jag är på väg. Jag är på väg till jobbet. Jag ska cykla till jobbet. En hjälm. Min hjälm. En cykel. Min cykel. Det är svårt att knäppa hjälmen med en hand. Det går inte. Det går inte. Kom igen. Nej, vänta. Så. Det är svårt. Jag måste ha 2 händer fria. Ska vi se. Så, 2 händer. Jag har lyckats. Okej. Det är min cykel och jag ska cykla. Jag cyklar på min gata. Jag svänger från gatan. Nu cyklar jag på cykelvägen i skogen. Idag är det fint väder. Himlen är blå. Solen skiner. Det blåser lite. Det är varmt också. Det är varmt. Jag älskar att cykla. Jag älskar att cykla till jobbet. Jag brukar cykla till jobbet när det är fint väder. Jag brukar cykla till jobbet när det inte regnar. Så om det är fint väder, om det inte regnar, då cyklar jag till jobbet. Så. En bil kör förbi mig. Ett styre. Jag håller styret med en hand. Det är svårt att styra cykeln med en hand. Jag cyklar förbi kolonilotter. Det är kolonilotter. Jag cyklar under en bro.
en damm. Där är det ankor. Ankarna sover vid dammen. Jag cyklar vidare. Jag fortsätter cykla. Fortsätter cykla. Jag cyklar förbi busshållplatsen. Avståndet mellan mitt hem och mitt jobb är 8 kilometer. Jag cyklar den sträckan på 35-40 minuter ungefär. Jag cyklar den här sträckan på 35-40 minuter. Jag cyklar inte så fort. Jag cyklar lagom fort. Jag cyklar och njuter av solen. Jag njuter av utsikten. Jag njuter av naturen. Ibland lyssnar jag på musik när jag cyklar. Ibland. Inte så ofta. En bänk. Jag stannar här vid bänken. Parkerar min cykel. Så. Det är varmt. Jag vill ta av mig vindjackan. Den här jackan, den är mycket, mycket tunn. Ni ser det själva, titta. Den är mycket tunn. Men det är varmt. Det är varmt ändå, så jag måste ta av mig jackan. Jag måste ta av mig vindjackan. Jag stoppar in jackan i ryggsäcken. Jag tar på mig ryggsäcken. Så, nu kan jag cykla vidare. Jag cyklar förbi en hästhage. En hästhage. En häst, många hästar. En busshållplats. Där sitter en man och väntar på bussen. Mannen sitter på busshållplatsen och väntar på bussen. Bussen kommer. Mannen kliver på bussen. Mannen stiger på bussen. Ett flygplan lyfter. Ett till flygplan lyfter.
Jag parkerar cykeln. Jag låser cykeln. Nu är jag framme och nu kan jag ta av mig hjälmen. Så jag tar av mig hjälmen. Klockan är 7:50. Sträckan hemifrån till jobbet tog 50 minuter för mig att cykla. Så jag cyklade hemifrån till skolan på 50 minuter. Nu startar jag min dator och börjar jobba. Ha en bra dag. Ha en bra dag.